sjön som jag är vid idag är en sjö som jag har fiskat vid lite innan. En sjö jag hittade när jag frågade runt i trakterna efter sutare. Och det tog några pass. Men till slut så fick jag upp min allra första sutare. Det var ju inget monster. Det låg väl strax om kilot kanske. Men det var otroligt roligt. Det är väldigt länge sedan nu som man fick upp en helt ny fisk. Jag gillar flötmetet, har vuxit mer och mer på mig nu. Alltid spinnfiskat efter gädda och abborre och gös. Så denna typen av fiske påminner ju lite om vad man gjorde när man var liten, när man satt där med sitt lilla vitröda flöte och väntade på att det skulle åka ner. En helt annan typ av spänning och tillsammans med det en helt annan typ av avkoppling också. Även om det är ett väldigt aktivt fiske och sitta och titta på flötet hela tiden, så känner jag ändå att det ger mig mer avkoppling än vad spinnfisket gör. Och sen att man kan kombinera det på det här sättet och sitta bekvämt i ett tält skyddad från väder och vind är ju inte helt fel heller när man är lite lat. Så jag hoppas jag kan dela med mig lite av känslan som jag får när jag är här ute och fiskar. Så tack för att ni tittar. Så sitter vi äntligen här ute efter många om och men. Kom hit för ungefär 2-3 timmar sedan kanske. Men har pillat med bivin första gången jag sett upp ett. Det var lite krångligare än man trodde. Men det står upp i alla fall. Och förhoppningsvis om det börjar blåsa i natt så blåser det inte omkull. Tänkte jag att jag skulle börja fiska. Klockan är ju strax efter 8 nu. Och jag har mäskat lite här fram och tillbaka för att de ska komma in till min lilla plats här. Men det är helt underbart här. Det är alltid underbart att vara ute i skogen, men när man sätter upp sin lilla campingplats så vet att man kommer stanna hela kvällen och inte behöver tänka på att man behöver åka hem och bara kan ta det i lugn och ro. Det är som sagt en rofylld känsla. Och en liten braxen blev det. Hyfsat start på kvällen. Då cirka 2 minuter. Som jag höll på att säga innan är att det blir en helt annan ro i kroppen när man som sagt slår ner sig så här för kvällen. Det är alltid kul att få braxen. Jag har ju inte fått några speciellt stora här i sjön än så länge. Men braxen är ju också en sån fisk som jag inte har fått sedan man var liten och metade abborre och fick det som en oönskad bifångst. Nu skulle det ju vara helt otroligt om man skulle få ett stort exemplar. Och något snodde majsen direkt tror jag. Japp. Knotten börjar komma ut nu. Jag tänkte jag skulle prova och inte köra sån här spray. För jag lyckas alltid få det i ögonen i munnen och då smakar allting och luktar
skit i flera dagar. Så den här deo-sticken ska vara lite bättre, men det känns inte riktigt som att den håller knotten borta riktigt. Men man ska inte klaga på sånt. Nej, det var något lite större där. Fick med lite gräs också på det rycket. Se om vi kan lura på samma igen. Det tar inte många sekunder innan det börjar röra på sig, men det är så mycket små ord. Där är jag. Nej! Fan! Helvete. Kanske dags att ställa upp slirbromsen lite. Jävla batteriet dog här nu precis när jag kastade i igen. Och det var någonting som bet av kroken. Så det är väl någon dryg liten gädda här inne säkert. Som är lite hungrig på majs också. Det är inte första gången det händer i så fall. Även om de är små de jäklarna så klipper de av den här lilla nylonlinan rätt så enkelt. Det är så intressant här för jag kastar på en liten vassförlängning ut här i vattnet och kastar jag precis bakom den lite så tar det typ en halv sekund innan det är någonting på. Men kastar jag en halv meter närmare mig så händer det ingenting. Det hade varit intressant att se vad det är som skiljer sig under ytorna. Det är något större som är att dra det, men jag lyckas inte kroka. Jag är ingen expert. Där har vi det. Det var ju inte riktigt vad jag trodde, men jag tror inte det var den som har dratt så hårt innan. Men det är intressant att de här små jäklarna känns så tunga på spöet. Det är ju fisket otroligt roligt. Den här braxen hade något äckligt kryp på sig. Aldrig sett det innan. Det finns väl mer på botten än vad man tror. Jag tror som sagt fortfarande inte att det var det riktigt tunga som var på innan. Jag tror jag ska höja flötet lite, för det känns som att det dyker ner hela tiden. Det gör sig osynligt. Givetvis ska vi trassla lite på köpet också. Se om den lilla justeringen hjälper oss.
trasslade sig på spötoppen. Det är lite finlirade de här grejerna, man är så van vid de här tjocka linorna till gäddfisket som är som en stålvajer. Som aldrig trasslar oavsett om du fäktas med spöet. Det är lite mer finlir med detta. Gäddorna här inne i vassen och jagar småfisken säkert. Det plaskar och det skvätter som det brukar göra i skymning. Kastar vi rätt in i vassen. Får se. Ja, jag var på. Men jag var lite för slö. Börjar solen gå ner vid träden. Kommer det väl antagligen kyla på. Vi har jacka med oss. Och ett gott humör, så det ska vi nog kunna bekämpa. Jag tänkte sen när det blir för mörkt för att sitta och meta så slänger jag i ett bottenmete istället. Och sätter det på nappalarm. Det är ingen mening att sitta och få huvudvärk och råstirra på ett flöte. Något som jag är otroligt dålig på när jag är ute och fiskar är ju att dricka vatten. Jag glömmer bort det. Det finns så mycket annat att fokusera på. En till braxen tror jag. Småfisar än så länge. Det är kanske inget bra tecken för sjön. Jag tänkte att jag ska stänga av. Det börjar bli lite lågt på batteri här igen och solen går snart ner. Då ser man inte så mycket. Men ska vi meta lite till, sen kastar jag i bottenmetet så får vi se när. Fick vi äntligen en av dem som vi kom hit för. Inte den största, men det är bättre än ingen alls.